Carolina Gynning började karriären som modell och blev senare realitystjärna när hon presenterade sig för det svenska folket i Big Brother 2004. Sedan dess har hon blivit lite av en mångsysslare. Hon är nu även konstnär, författare och driver en podcast med vännen Carina Berg. Carolina var tidigare tillsammans med Alexander Lydecker och de blev föräldrar för första gången när äldsta dottern Alicia föddes 2012. Två år senare kom även hennes lilla syster Adele. Familjen levde ihop i fyra år till innan Carolina och Alexander valde att gå skilda vägar 2018. Men det dröjde inte länge innan Gynning hittade kärleken igen. Den här gången i den sex år yngre filmproducenten Victor Philipsson. Deras kärlekssaga höll på att sluta 2021 då de valde att sluta träffas. Men paret hittade tillbaka till varandra och tur var väl det. Senare samma år fick de nämligen sitt första gemensamma barn. Även den här gången blev den dotter, som fick namnet Vilda Aurora Gisela Philipsson Gynning. Carolina delar en bild på sig själv ihop med dottern Alicia på Instagram. De är klädda i fulla cowboy-outfits eller kavjil, som Carolina själv skriver under bilden. Två glada kavjils, skriver hon och fortsätter. Vi är nog kavjils ändå. I kommentarerna skriver folk både om de snygga kläderna och hur fina mamma och dotter är ihop. Men det är även en del som reagerar på hur slående lika de båda är, och hur mycket Alicia har växt. Två vackra tjejer, Carolina och hennes dotter, väldigt lika varandra i utseende, skriver en person. Nu jädrar växer din vackra dotter förbi dig, skriver en annan.